Men jag kör väl en liten briefing ändå. Som sagt då, välkomna till del 4 av ClubMed-kampanjen. Och nu ska vi göra det som vi är i Cypern för att göra. Monotona patruller fram och tillbaka längs staketet. Vi blir som sagt då inga KA-50 idag överhuvudtaget. Och Jack har tagit Pagans plats i Rednecks 1-1. Och Abba och Roxette, eller ja, Abba då bara, kommer att följa staketet västerut. Fast innan dess så ska vi göra ett varv runt Nicosia. Eller Nicosia, eller hur man uttalar det. Och visa upp oss för stan bara innan vi kör västeröver. Om jag sitter som navigatör i ABBA 1-1, så att alla andra abbor bara följer med, så ska det nog gå bra. Rednecks 1-2-3 har tre olika uppdrag idag. Rednecks 1-1 ska hämta upp ett SVT-team som ska göra ett inslag från fronten. Rednecks 2 ska hämta en motor på Lakatamia. Och Rednecks 3 ska hämta upp löjtnant Jansson. Och när alla är klara så möts vi på basen som vanligt. Inga konstigheter. Jag hänger inte med riktigt. Vad skulle Abba göra? Vi ska göra en patrull längs gränsen bara. Okej. Så ni Abba 2-3 bara hänger efter Abba 1 liksom. Okej, då blir det lätt. Och som liksom tidigare uppdrag så kan det dyka upp meddelande uppe på högra delen av skärmen i form av radiomeddelanden. Till exempel kommer Rednecks 1-2-3 få besked därigenom huruvida liksom deras uppdrag kommer att, vad de ska landa och vad de ska plocka upp och sådana här saker. Här finns det en liten igenkänningsguide som jag hoppas ni har tittat på. Och här har vi operationsområdet, så att Abba, ni ser att vi ska flyga in över staden och så följa gränsen söderut eller sydöst liksom, och sen fortsätta mot operationsområdet som kallas för Anita, och sen fortsätta längs gränsen mot till Delta där vi vänder, och så kör vi samma väg tillbaka. Och Rednecks, ni ska ju till TV-huset som ligger mitt inne i stan här, respektive sjukhuset som ligger, ja, ni vet ju var det ligger sen förra gången, eller för förra gången. Och sen Lakatamia ligger ju här då. Och följa de instruktioner ni får hos respektive. Rednecks 1-3 lämnar basen. Thank you.
Vem är det som håller på att skjuta på terminalbyggnaden? För en gång skulle jag oskyldig.
Däck tar eld. Shuru önskar landa sist. Jag har skador på helikoptern och det är nog bäst att jag inte lyckas blockera banan för någon. Okay.